den här videon kommer jag visa några av mina byggnader i just Plain Crazy. Så vi kan börja med den första byggnaden, det är draken från Försvarsmakten. Jag är väldigt intresserad av så här militär och sådana saker. Så låt mig testa den. Så snart ska vi börja flyga upp i luften. Vad ställer den här? Jag har inte planerat någonting för nästa video, men det kommer säkert upp snart. Okej, take off. Ta hjulen. Så det här, den här byggnaden är ganska så rakt. Den flyger väldigt rakt. Och stå upp hjulen igen. Trycka på N. Och knappen M, det gör så att den exploderar. Okej, nu ska jag bara få en bra landning här. Kör väldigt fort. Snart så. Så nu har vi landat. Låt mig visa er nästa sak. Nästa sak är alltså en stridsvagn från Försvarsmakten också. Så här ser den ut. Jag har byggt tutorials. Jag har bara byggt tutorials av de här videorna. Så gällt. Här är den. Så det nästa sak jag vill visa er var en raket. Jag har glömt bort kontrollerna, men nej, va fan. Nice. I för sig, jag kom på en idé. I nästa video så ska jag göra en video på ett skräckspel där jag och min kompis kommer naturligtvis köra. Jag vet inte, men vi får se om jag kan kontakta honom på något sätt. Men det verkar inte som att jag kan komma ut härifrån. Vindlig. Nej, inte. Mot månen. Jag vet, som sagt, jag vet inte alla knappar på den här, så jag antar ni. Så det var allt jag ville visa. Tack för att ni kollade och ha en bra dag.